För ungefär 5 år sedan anställde jag en socionom här på Malmöskolan. Han kom att bli ansvarig för koordinering mellan socialtjänst, barn och ungdomspsykiatri och skola bland annat, olika samhällsfunktioner. Han kan göra sånt som man önskar skulle ske på en gång när man gör en anmälan till socialtjänsten, om man spetsar till det lite grann. Man behöver inte vänta på utfattade beslut, utredning och åtgärd, utan man kan börja på en gång, kanske dagen efter. Jag har fattat beslut om det. Och så drar han igång till exempel hemundervisning eller återgång till skola på olika sätt tills socialtjänsten kommer i fatt, och då koordinerar han samverkan med till exempel socialtjänstens öppenvård. Han är alltså inte anställd som kurator utan arbetar mer som en socialsekreterare, fast utan myndighetsbeslut och myndighetsbiten förstås. Han går i pension alldeles strax, Lasse som han heter. Och då efterträds han av en beteendevetare. Jag tänker att det är inom de kunskapsområdena eller utbildningsområdena som man kan hitta rätt person för det här spännande och viktiga uppdraget för att alla elever ska få den skola som man har rätt till.